Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. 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 Teletubbies! Dags för Teletubbies, dags för Teletubbies, dags för Teletubbies, dags för Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La. Dipsy, la la, ho, Teletubbies, Teletubbies, jätteklar! Oj, oj! Vart tog Teletubbiesarna vägen? Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Oh, titta, titta! La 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 La. Hey! Jag heter Fredrik. Den här flickan heter Emily. Och jag heter Milla. Vi ska gå ner till stranden.
Nu ska jag visa er när vi var nere på stranden och letade efter mask. Hejsan! Hej Fredrik! Hej Emily! Hej Mila! Hejsan! Här, jag har ordnat några hinkar och spadar åt er så ni kan hjälpa mig att gräva i sanden. Varsågod! Här till dig, Emily. En hink och spade till Mila. Kom igen nu. Nu får vi se om vi hittar något. Kom igen! Ska vi ta och titta här borta? Kom, titta här. Ser ni det här? Vad tycker ni det ser ut som? Det här på botten? En mask. Ja, fast det är ingen mask. Det är sand. Ni ser sanden här? Det finns en mask under den. Den har knuffat ut den här sanden ur sina gångar. Så om vi gräver upp det här så kanske vi hittar en mask. Ska vi försöka? Ska vi gräva? Om du släpper hinken så kan du gräva. Det här ska bli roligt. Vänta lite, vänta. Är det inte den här? Är det inte den här? Titta, titta. Där är den ju. Jag tror jag har den. Titta. Ja, ser ni? Ja, en mask. Ja, ser ni? Där är den. Får se om jag kan få bort sanden så vi kan se den lite bättre. Ser ni den nu? Ja, där är den. Den simmar i min hand. En mask. Ja, Fredrik. Det är den som fanns i hålet. Det är en liten sandmask. Den bor nere i sanden. Under botten. Den letar efter mat till sanden. Om det inte finns något vatten släpper den ut en slags vätska som rinner ner för hela kroppen. Vill du hålla den? Jag vill. Okej. Åh, vad slingrig den är. Men var tog den vägen nu då? Ja, där är den. Ja, den är inte farlig. Jag lovar. Vill du släppa ner den i sanden, Fredrik? Släpp ner den i sanden igen. Släpp den. Ja. Så får vi se om den simmar iväg. Den dras med ut av strömmen. Den bara sveps med. Nu får vi se vad den tar sig till. Titta. Haha, den försvinner ner i sanden igen. Den borrar sig ner. Ja, där försvinner den. Kom nu. Jag tror det blir högvatten snart. Ska ni gå hem kanske? Mm? Ja, det kan vi göra. Ja. Nu går vi hem. Kom. Kom allihop. Hejdå. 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 Igen, igen. Ja. Den här pojken heter Fredrik. Den här flickan heter Emily. Och jag heter Milla. Vi ska gå ner till stranden. Nu ska jag visa er när vi var nere på stranden och letade efter mask. Hejsan! Hej Fredrik! Hej Emily! Hej Mila! Hejsan! Här, jag har ordnat några hinkar och spadar åt er så ni kan hjälpa mig att gräva i sanden. Varsågod! Här till dig, Emily. En hink och spade till Mila. Kom igen nu. Nu får vi se om vi hittar något. Kom igen! Ska vi ta och titta här borta? Kom, titta här. Ser ni det här? Vad tycker ni det ser ut som? Det här på botten? En mask. Ja, fast det är ingen mask. Det är sand. Ni ser sanden här? Det finns en mask under den. Den har knuffat ut den här sanden ur sina gångar. Så om vi gräver upp det här så kanske vi hittar en mask. Ska vi försöka? Ska vi gräva? Om du släpper hinken så kan du gräva. Det här ska bli roligt. Vänta lite, vänta. Är det inte den här? Är det inte den här? Titta, titta. Där är den ju. Jag tror jag har den. Titta. Ja, ser ni? Ja, en mask. Ja, ser ni? Där är den. Får se om jag kan få bort sanden så vi kan se den lite bättre. Ser ni den nu? Ja, där är den. Den simmar i min hand. En mask. Ja, Fredrik. Det är den som fanns i hålet.
Det är en liten sandmask. Den bor nere i sanden, under botten. Den letar efter mat till sanden. Om det inte finns något vatten släpper den ut en slags vätska som rinner ner för hela kroppen. Vill du hålla den? Jag vill. Okej. Okay. Åh, vad slingrig den är. Var tog den vägen nu då? Den är inte farlig. Jag lovar. Vill du släppa ner den i sanden, Fredrik? Släpp ner den i sanden igen. Släpp den. Så får vi se om den simmar iväg. Den dras med ut av strömmen. Den bara sveps med. Nu får vi se vad den tar sig till. Titta. Haha, den försvinner ner i sanden igen. Den borrar sig ner. Ja, där försvinner den. Kom nu, jag tror det blir högvatten snart. Ska ni gå hem kanske? Mm? Ja, det kan vi göra. Ja, nu går vi hem. Kom. Kom allihop. Hejdå. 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 Bye. Bye. I Teletubbyland åkte Poe på sin sparkcykel. Hej, hej! Poe älskade sin sparkcykel. Sparkcykel! Poe åkte runt i huset på sin sparkcykel. Poe åkte runt i huset på sin sparkcykel åt andra hållet. Och åt andra hållet igen. Och så åt andra hållet igen. Poe älskade sin sparkcykel. Sparkcykel! Lala fick syn på Poe när hon åkte på sin sparkcykel. Åker sparkcykel! Lala ville ta en sväng med sparkcykel. Ja, Lala åker sparkcykel! Lala frågade Poe om hon fick åka på sparkcykel. Poe! Lala åker sparkcykel, snälla! Så Poe led Lala åka på sparkcykel. Varsågod! Tack så mycket! Tack så mycket, Poe! Oh, my God.
Poe vill ha tillbaka sin sparkcykel. Sparkcykel! Poe frågade Lala om hon kunde få tillbaka sin sparkcykel. Åh, sin sparkcykel? Nej. Åh. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Lala sparkcykel. Poe och Lala ville båda åka på sparkcykeln. Lala sparkcykel. Poe sparkcykel. Så de bestämde sig för att turas om. Oh. Ja. Ja. Först var det Poes tur att åka på sparkcykel. Ja, Poe. Sparkcykel. Ja. Så var det Lalas tur att åka på sparkcykel. Lala och Poe turades om att åka på sparkcykel. Oh.
Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. Fyra! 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 Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Dipsy! Dipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Dipsy, Lala, Po, Teletubbies. Teletubbies, jätteklar! Oj, oj! Teletubbiesarna vägen.
En dag i Teletubbyland satt Po och åt sitt tabbybröd när de plötsligt hörde någonting. Men så hörde Po någonting annat. Oj. Vad är det? Det är magisk musik. Magisk musik? Po undrade var den magiska musiken kom ifrån. Var kommer ifrån? Den magiska musiken kom inte från under bordet. Inte under bordet. Den magiska musiken kom inte ifrån fönstret. Inte från fönstret. Den magiska musiken kom inte från kontrollerna. Inte från kontrollerna. Men så tittade Po uppåt. Vad är det? Det var en stjärna. En magisk stjärna inomhus. Hörde att Tinky Winky, Dipsy och Lala var på väg. Tinky Winky, Dipsy, Lala! Hej! Hej, hej Lala! Hej, hej Dipsy! Hej, hej Tinky Winky! Hej, Po! Po ville visa den magiska stjärnan för Tinky Winky, Dipsy och Lala. Hey there!
är borta. Gammal. Jag heter Terry och jag är 4 år. Och det här är våran fyr. Hallå? Can we come in, please? Det här är vår pappa och det är han som sköter om fyren. Housekeeper. Det här är våran fyr och vi bor här. Våran fyr är väldigt, väldigt hög. Vi är på väg till toppen på våran fyr. Det är jättemånga trappor man måste gå upp för. Kan man se en båt? Man kan se till horisonten. Man ser en massa vågor. Pappa visar oss hur man gör rent i lamporna. Lamporna måste vara jätterena. Det här är en lampa som snurrar runt och runt och runt på nätterna. Man får bara sätta på lamporna när det är mörkt. Nu ska pappa visa oss var lampknappen sitter. När det är
sätter vi på lamporna. Det är inte tillräckligt mörkt än. Nu ska vi snart sätta på lamporna. 1, 2, 3. På natten visar fyren var alla stora stenar ligger för båtarna. Hejdå! Hejdå! Hejdå, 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 hejdå! Igen! Följ med oss och sitta på våra fyr! Det här är våra fyr. Den här killen heter Rickard och han är 6 år gammal. Jag heter Terry och jag är 4 år. Och det här är våran fyr. Hello? Can we come in please? Of course you can. Det här är vår pappa och det är han som sköter om fyran. Det här är våran fyr och vi bor här. Våran fyr är väldigt, väldigt hög. Vi är på väg till toppen på våran fyr. Det är jättemånga trappor man måste gå upp för. Där borta kan man se en båt. Man kan se till horisonten. Man ser en massa vågor. You grab that one. You that one. Pappa visar oss hur man gör rent i lamporna. Lamporna måste vara jätterena. Det här är en lampa som snurrar runt och runt och runt på nätterna. Man får bara sätta på lamporna när det är mörkt. Nu ska pappa visa oss var lampknappen sitter. När det är mörkt så sätter vi på lamporna. Det är inte tillräckligt mörkt än. Nu ska vi snart sätta på lamporna. 1, 2, 3. På natten visar fyren var alla stora stenar ligger för båtarna. Hejdå! Hejdå! Hejdå, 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 hejdå!
Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Åh, nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Nej. Nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då! Hej då, Po! Hej då! Det är dags för solen att nedåt gå och för
för Teletubbies att säga hej då. Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. En. Två. Två. Tre. Fyra. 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 Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Dags för Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Dipsy! Dipsy! Lala! Lala! Po! Po! Teletubbies! Dipsy, Lala, Ho, Teletubbies. Teletubbies, jätteklar! Oj, oj! Teletubbiesarna vägen. En dag i Teletubbieland var det dags för tabbekräm. Tabbekräm! Ja, tabbekräm! Ja, tabbekräm! Försiktig på, du spiller ut din tabbekräm. Oh. Oj, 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 oj. Tabbekräm! Tabbekräm! Tabbekräm!
Försiktig, Lalla. Trampa inte i tabbikrämen. Försiktig, Lalla. Trampa inte i tabbikrämen. Tabbikräm! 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 Var försiktig, Dipsy. Trampa inte i tabbikrämen. Försiktig, Dipsy. Tabbikräm. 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 Var försiktig, Tinky-Winky. Kliv inte i tabbikrämen. Tabbikräm, tabbikräm. Var försiktig, Tinky-Winky. Tinky-Winky halkade i tabbikrämen. Tabbikräm! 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 Hej, no! Tack mycket, no! Tinky-Winky har ingen tabbikräm kvar. Ingen tabbikräm kvar. Så god, Tinky-Winky. Dipsy.
tack mycket, Dipsy. Tabby Kjell! Tabby Kjell! Ja, Tabby Kjell! Hä? Tinky Winky, Dipsy. Flickan heter Nathalie. Hon älskar att åka skridskor. Den här flickan heter Lola. Flickan heter Jeanette. Hon har precis börjat åka skridskor. Ibland trillar hon omkull, men det gör inte så ont. Hon måste vara försiktig när hon åker skridskor, så hon inte slår sig. Nu åker flickan framlänges och hennes kompis hjälper henne. Den här flickan gillar att åka skridskor och hålla handen samtidigt. Nu ska barnen göra ringdans. Pappa är tissue, a tissue, we all fall down. Den här pojken heter Frankie. Nu ska vi se när han åker skridskor. Den här flickan heter Vivan. Den här flickan heter Annie. Och hon gillar att dansa på isen. Den här flickan gör en dans med Annie. Den
här pojken heter Ian. Han är den snabbaste på skridskor. Han tycker om att åka jättefort. Skridskor. Skridskoåkning. Den här flickan heter Nathalie. Hon älskar att åka skridskor. Den här flickan heter Lola. Den här flickan heter Jeanette. Hon har precis börjat åka skridskor. Ibland trillar hon omkull, men det gör inte så ont. Hon måste vara försiktig när hon åker skridskor, så hon inte slår sig. Nu åker flickan framlänges och hennes kompis hjälper henne. Den här flickan gillar att åka skridskor och hålla handen samtidigt. Nu ska barnen göra ringdans. Den här pojken heter Frankie. Nu ska vi se när han åker skridskor. Den här flickan heter Vivan. Den här flickan heter Annie. Och hon gillar att dansa på isen. Den här flickan gör en dans med Annie. Den här pojken heter Ian. Han är den snabbaste på skridskor. Han tycker om att åka jättefort.
En dag i Teletubbyland hade Tinky Winky och Po bestämt sig för att hålla handen. Po? Tinky Winky! Hålla handen! Hålla handen! Så bestämde Dipsy och Lala sig för att också hålla handen. Dipsy! Lala! Hålla handen! Och Dipsy bestämde sig för att hålla handen med Po. Po! Dipsy! Och så bestämde Tinky Winky sig för att hålla handen med Lala. Lala! Tinky Winky! Nu höll alla Teletubbisarna handen. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå. Och för Teletubbies att säga hej då. Hej då.